helt igen? Det går bra. Lite svårt med en lite bredare båt. Vi brukar köra här med en jätteliten båt, men lite skönare att köra en större båt. Stå och kasta i, även filma i, så att ja, men det går bra hittills. Ja, det är Linus här från Let's Fish Movies. Idag ska vi köra ett gäddpass. Idag blir det faktiskt ingen challenge, utan idag ska vi bara köra ett gäddpass tillsammans, ha lite trevligt och hoppas vi får lite fisk. Så häng med! Nu kör vi, nu är jag sugen på att börja fiska. Då är vi igång! Jag börjar med en busterjörk. Fredrik kommer börja med tailbete. Det har varit riktigt kallt i natt. 4-5 minus. Det ligger snö. Så det kan bli trögt här på morgonen, tror jag. Jag tror det mer blir att nöta nu. Och sen i eftermiddag tror jag att de kommer komma igång när vattnet har blivit lite varmare. Så ja. Linus har precis dragit första kastet. Jag hänger på den där. Ett tailbete från Svartsonker. Tänkte jag fiska riktigt långsamt nu när det är så kallt. Så hoppas vi att det är någon huggvillig fisk här på morgonen. Men vi kommer köra här hela dagen. Så vi... Japp, första kastet. Sitter den direkt. Va? Ha! En vevstopp och stå och titta på något helt annat. Vad händer? Ja, den här är inte allt för dålig heller. Kan jag ju säga. Ska jag ta den? Nej, jag kan väl landa den. En sån där liten härlig gris kliver på direkt med en hel del skador på sig. 82 cm gädda. Riktigt roligt första kastet. Den ska få simma hem igen. Tack för fighten. Bye bye. Ja, så då. Den har gjort sitt för ett tag. Så hänger vi på den här räcken. Den där tror jag på. Han är lite sned i riggningen, men det rätar ut sig, va? Kolla så fint den går. Yes, då hade jag precis en ganska konstig kontakt. Det kändes som att jag gick emot botten. Det sprattade till lite grann. Det rörde sig. Sen när vi får upp betet, ja, då hänger det fjäll på. Så det var ju fisk, men det kändes väldigt märkligt. Ja, brax. Det kan ha varit en brax kanske som gjorde något utfall eller korkad och simmade i vägen för betet. Med 10 framför. Ja, men det är ju nu... Oh, alltså igen! Nej, måste ha bort. Nej, alltså aldrig att det är. Jag krokar en liten fisk. En liten parvel. Så ja, hejdå. En quick release. Ja, nu har du haft sin i alla fall, vad kul. Ja, precis. Då är det ju... Fick nästan lukta fisk. Ja. Det var roligt, var det? Ja. Lite spratt eller spröt är det som behövs ibland. Skål. Tar vi en till. Det var en godkänd tävlingsfisk i alla fall. Smackelibank sa det. Jag har haft pet på rappallan och de har inte riktigt tagit ordentligt. Så då tänker jag att jag hänger på en tailbete. Som går lite långsammare och lite mer lättkrokat när de väl hugger. Och
gav vi resultat efter två kast bara faktiskt. Så det var skönt. Ja. Va? Den kommer till. En till? Åh, den här kan vara bättre. Kastet efter. Vilket jävla... Ja, han snurrar sig. Åh, jag krokade han i sidan gjorde jag. Åh, han kändes jättestor ju. Ja, råkade felkroka en liten gädda här. Kastet efter den förra. Det räknas ju inte riktigt, men vi har, kör ju ingen tävling så det spelar faktiskt ingen roll. Men ja, roligt med fisk. Men teori kanske stämde. Jag hade ju pet på Rappalapeton. Och de ville inte riktigt ta det egentligen, så att jag satte på ett tailbete jag också. Som Fredrik fick på förut. Och då smällde det två kast i rad. Det är roligt. Nu tar vi en till. Ja, Rappalapeton. Min största idag tror jag. Han simmar mot mig. Han har ett värsta slaktor. Han har slaktat min Rappalapeton också. Det är lite löst om det bara tar den. Jag gillar att sprattla lite. Alltså kolla den här buken hörni. Här. Kolla de här färgerna vet du. En liten skogssjö. Riktigt mörka färger. Alltså wow. Här är inte ens en stor fisk här inte, men den är otroligt vacker alltså. Sjukt roligt. Bytte tillbaka till Rappalapeton. Ett kast, smack sa det. Ska simma hem. Jag bytte en McTail och en Big Tail, en guldig och en glittrig tail. Fiskade den otroligt långsamt. Och vid båtkanten så högg den här lilla vägen på. Roligt med fisk. Här ska vi simma hem. Bra Linus. Tack så mycket. En fjärde idag. På tre olika beten. Ja. Sjukt roligt. Två på tailbeten faktiskt. Och en på Rappalapeton. Nu ska jag ta en till. Och en stor. Minst. Fredrik satte på en isfil jig nyss. Dock med en 10 ganska alldeles. Jag tjatade lite på honom att han skulle ta av den. Han kan fiska den mycket, mycket långsammare. Och då bytte han krok till JM Rigs. Som vi har ett litet samarbete med. Det här är en av deras bronskrokar. Och en... Det här är nickel i rosttåligt nickel i lekandet. De gör sjukt snygga riggar. De custom designar dem just efter våra behov, vad vi ville ha. Så glöm inte att kika in dem. De är sjukt bra krokar och riktigt, riktigt vassa. Och det är ganska viktigt när gäddorna är lite, eller det är alltid viktigt, men speciellt när de är lite halvtjuriga och inte vill ta det, bara pilla lite, då är det riktigt viktigt med vassa krok. Så kika in deras Instagram, jag länkar den här. Let's fish. Jajamän, har ju Linus hjälpt mig att rigga om den här jiggen. Jag envisades att köra med en 10 gram skalle fram och jag märkte att det var sjögräs på varje kast. Tröttsamt och riktigt jobbigt. Man vill blöta om handskarna och hålla på och stå och fightas med det där. Men nu när jag ser att min jigg kommer hem här så den dansar ju riktigt fint. Med dels den här riggen.
Och jag vet att jag kan ta hem den här 10 gånger saktare än, än vad jag gjorde. Så att, varför jag har fisk och inte han idag? Jag tror det, om ni inte hörde. Linus har ju vevat mycket, mycket långsammare än mig. Även fast jag säger varje klipp att jag ska veva det här långsamt så... så tar man inte hem det tillräckligt sakta. För nu sitter den fyrre på. Jag visste det. Jag visste det. Det här känns som en lite mindre ettrigare. Jag visste det alltså. Ja, vad kul. Två kast efter att du lyssnade på mig. Och Linus har instruerat. Ja. Det är lite mindre. Då sitter en till. Jag lät det bara sjunka. Står och fibblar med telefon för att kolla klockan. Ja. Då sitter en till. Samma storlek ungefär. En liten parvel. Ska vi kroka av lite snabbt. Kan få simma hem sen igen. Riktigt kul. Andra kastet efter att jag... tredje kastet efter att jag riggade om jiggen. Linus hade verkligen svar på varför inte högg på mina grejer. Jajamän. Linus sitter fast i vassen. Jag står på ankaret för att vi ska driva inåt. Låter mitt bete bara glida. Ja, sakta fiskad. Pang sa det. Oj, vilken ljud. Hoppsan, hoppsan, hoppsan. Det var inte gäddan som skrek, kan jag säga. Alltså, de var så jävla vackra. Vilka färger. Jag älskar de här skogsgäddorna. Ja, de här. Faktiskt. Ja, den är inte mycket längre än de vi tidigare har fått. Den ska få simma hem lite snabbt. Bye bye! Linus, snyggt. Så går vi över till denna här. Härliga. Och så klickar vi. Kaching! Svätta mat! Jag är hungrig! Vad gör du, Fredrik? Jag håller på att brassa lite käk här. Jag slängde med mig min smidiga barrel cook som står här och värmer på maten. Lite ravioli. Linus tog med sig lite goa, härliga korvar som ska vändas på. Så att nu är det dags för lunch. Ska vi käka lite, ladda batterierna lite. Ska vi ut och ta de stora sen hade vi tänkt. Nu är maten uppäten. Vi är ute i båten igen. Nu är det dags att dra lite gädda. Vi har kört in väldigt grunt just nu. Första kastet. Med en Buster 2. Rödsvart. Alltså vad fan har du för minikroka på den här? Har jag gjort om den där? Ja, det. Ja, både krok. Jag vågar inte fiska på. Oh, jävlar, det var ett vasstrå. Ut på det roliga. Vi tar oss ut från det grunda. Det Pratar du med? Det stod ingen fisk här inne.
Men den här ska få ner och jobba lite. Eastfield jig. Som sagt, riggad med riktigt fin stingers. Glöm inte att kolla in deras Instagram. De här är klockrena. Lekanden, ringar och riktigt vassa krokar. Det kan inte bli bättre. Spana in dem i länken i beskrivningen. Let's fish. Ja, då har vi åkt upp i sjön där vi fick de flesta fiskarna. Jag drog min första 82 här för idag. Och vi kommer lägga ungefär en halvtimme, 40 minuter. För vi har lite annat pussel vi ska fixa på sidan av efter fisket. Dels behöver vi en adapter till Linus nya kärra som passade inte på min bil. Och sen är det lite grillning och grejer ikväll som vi ska handla till. Så att, vi kör på en liten stund till här nu. Ser vi om gäddorna är på hugget där vi startade. Sen börjar vi rulla hemåt. Men vi kör ett tag till. Lite snålt, du brukar ju dra 10 själv. Brukar du göra. Så det, ja, det måste jag hålla med om. Att det, idag var lite snålt. Även fast vi var ute efter ett mysigt gäddfiske så har vi inte plockat så mycket fisk. Ja, det är så jävla kul. Jag hörde dig. Och det skulle ju vara konstigt om jag helt plötsligt slutar göra sådär. För då kommer... Vad hände med Fredde och den bra berättarrösten? Var tog han vägen, killen? Fan vad tråkig han låter när han inte kör sin berättarröst. Nästan kan jag tro att jag sitter i botten, kan jag säga. Är det tungt med det? Ja. Antingen har han snurrat in sig. Det syns och syns till. Ja, tungt är det inte, men det är stumt. Inte ett enda sprattel. Det kanske kommer nu. Den. Första efter lunch. Det tog lite tid. Bye bye. Härligt att känna lite sprattel igen. Får man äran och trycka. 10:e fisken för idag. Jajamän. Jajamän. Jag sitter. En liten rackare! Ja, det kan man säga. Alltså, varför? Jag slutade precis filma dig. Vad gjorde du? Jag filmar ju mot vetsfisken. Jaha, men du, den var igång hela tiden. Kameran, ja. Ja. Men jag stängde precis av den där också. Jag persat den här i munnen. Så jag har problem med den. Har du väl alltid haft, men... Ja. Får vi se med betet i munnen en gång. Vad tog han på? En svart Sonker Macmio. Orange tail, lite skitmört färg. Snyggt. Ja, jag levererat en bra gäddor idag. Bra jobbat. Tack. Sådär då, min andra efter lunch. Du vill bara att jag ska sätta mig och fika för att du ska få mer chans att dra fisk. Nej. Jag vill... Ja. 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 Jag tror vi hittar fisken. De små men. Ja. En rostig tång. Mm. Som är jävligt trög. Som jag då. Men vad fan.
ingen tvekan på att han ville ha den i alla fall. Jag bytte faktiskt till en Macmillan blåvit första kastet. Smack sa det. Snyggt. Tack så mycket. En jättepytteliten, men jävligt tjock var han. Faktiskt, för att vara så liten han ska få dra vidare. Växte i större och hämta mamma. Härligt. Fredrik sa precis, du vill bara att jag ska fika så du kan dra en fisk. Så här, nej, vi fiskar ju bara för att det är skoj idag. Men det hugger ändå. Här, fem sista kast. Fisket är på sin isfil. Fem sista kasten här. Sen får vi känna speciellt av gäddorna på eftermiddagen. De har varit riktigt tröga och svårflörtade nu. Vi får se om vi kastar några kast på vägen hem. I sjön där borta. Men det beror lite på vad klockan blir och om vi får någon känsla helt enkelt. Annars är det fem sista kast nu tyvärr. 11 gäddor upp just nu, men ja. På eftermiddag har det varit riktigt, riktigt trögt faktiskt. Riktigt tråkigt har det. Det har varit trevligt. Jag missade precis fisk. Är det så? Ja. Jag höll på att kissa på mig också, för jag är jättekissnödig. Och vad fiskar du för idag? 11 gäddor upp. En topp på 82 cm. Ingen jättefisk tyvärr. Men vi har haft fint väder och haft det jävligt roligt. Riktigt mysfiske. Exakt. Och ni fick hänga med. Som sagt, gillade ni det här? Glöm inte att tumma upp klippet. Börja prenumerera på vår kanal om du inte gör det redan. Ses vi i nästa avsnitt. Skitfiske på er. Let's fish!